Nu ska vi in i våra städer och det pratas ju överallt om hållbarhet och hållbara städer. Och det ska vi föra Björn Schoenborg berätta om. Välkommen upp. Är det rätt uttal nu då? Vi övar det. Det gick alldeles utmärkt. Schoenborg. Det är godkänt. Det är mycket vokaler nu. Många poäng i Wordfeud. Nu har du tränat så vi kan komma igen nästa år. Du, hållbara städer, det är lite färg vi ska höra om också. Ja, det kommer färg. Ja, blått också. Ja. Kanske någon kulör till. Välkommen på scen, ordet ditt. Tack. Ja, väldigt trevlig scen. Soligt, parasoller. Jag är ledsen att jag ska förstöra stämningen. Jag snackar mycket om regn, vatten. Det har ni ute, nu kommer ni få höra om det inne. Jag kommer från Borås så det är ganska vanligt här. Projektet hanterar en hel del av de problemen som uppstår på grund av den kraftigt ökande urbaniseringen. Och här ser ni en bild på någonting som började kan man säga då 60-70-talet med miljonprogrammet. Nu ska vi renovera det, men det som hände då var att det hände en kraftig förtätning av stadsmiljön. Många hårdgjorda ytor, asfalt och så vidare. Trots detta, att man kanske inte gör städerna så snygga, så fortsätter folk att vilja flytta in till städerna. Vad gör man då? Man hittar nya platser att bo på, man inreder vindar och bygger uppåt. Som ni ser här, det är väldigt vanligt. SB Borås bygger man också uppåt. Det är många konsekvenser, negativa problem som följer med den här förtätningen. Översvämningar, det är naturligtvis som ni alla känner till, de här kraftiga klimatsvängningarna som sker nu. Många översvämningar, sådana här bilder ser ni ganska ofta från Uddevalla, många andra städer på västkusten. Dagvattensystemen är inte dimensionerade för de här problemen. Träden dör när de inte får vatten, de får inte syre heller eller gas, möjlighet till gasutbyte. Någonting som jag har lärt mig i projektet. Här kan ni se en träd som döda, de håller på att dö, stadsmiljön, de växer in i VA-system och så vidare. Och det trots att träd har en enorm livskraft. Det de behöver är alltså vatten. Näring hittar de i regel själva. Gasutbyte, ja, det finns ju hur mycket möjligheter som helst här. Trots detta så dör alltså träden i staden. Utav Stockholms 12 000 stadsträd så mår 8 000 dåligt. Vi hanterar problemen med hårdgjorda ytor. Här kan ni se problem med en del stenytor. Sten är ju extremt starkt material, trots det så kan det se ut på det här viset. I torra konstruktionen, om vi nu ska leda ner vatten i konstruktionen, då har vi kanske ett problem med stabiliteten. Var är problemen störst? Det kan vi ta reda på genom att simulera vad som händer vid olika kraftiga skyfall till exempel. Nu tittar vi på Göteborg, här ser vi till exempel de här röda fläckarna. Om vi nu lägger på samma regn som Köpenhamn. Vad ska jag säga, E4 2011, så står det alltså en meter vatten över där. Här är en av lösningarna, permeabla betongkonstruktioner. Kanske inte där man kör speciellt fort, men parkeringsplatser, torg, gång- och cykelbanor och så vidare. Det här kom från Belgien där man använder i betydligt större utsträckning än vad man gör i Sverige. Med natursten har vi inte riktigt lika stora möjligheter att fixa fram dränerande och permeabla lösningar. Gatsten är väl den möjligheten vi har. Snyggt är det. Men det blir alltid en kompromiss mellan stabilitet i konstruktionen och dränerande förmåga. Hur pass dränerande en konstruktion är måste vi mäta för att kunna simulera och modellera stadsmiljöer. Det kan mätas i laboratorium med eller mindre avancerade metoder och även ute i de hårdgjorda ytorna som ni ser här eller med lite enklare lösningar. Som ni ser i containern här då. Det vi gör idag när vi dimensionerar hårdgjorda ytor är att vi dimensionerar mestadels för statiska, stillastående laster. Och det är ett problem om man tänker på att fordon rullar ju. Vi är väldigt duktiga på att dimensionera för det här. Mycket avancerade dimensioneringar. Här har vi ett lastbilsdäck på en stenplatta på en brukskonstruktion. Men det vi måste göra är då att dimensionera dem nu mer för fordonstrafik. Vi ska alltså ut och göra fältförsök. Här kan vi modellera olika laster, olika tunga fordon, olika hastigheter och olika vattenmängd i konstruktionen.
är det här från VTI-fordonet visar. Går vi över till träden. Träd kan ta hand om stora mängder vatten. Mer än vad vi tror, det är många hundra liter per dag, om de är friska. Dessutom håller vi människor oss mer friska om vi har grönskande ytor i staden. Kanske även lite rosa då, som den här bilden illustrerar. Det är dock inte alltid så lätt att hantera träd, plantera och flytta träd. Som den här bilden visar. Det skulle vara väldigt trevligt om det var på det viset. Nu kan man ganska avancerade konstruktioner idag och kostbara lösningar för att plantera träd och flytta dem. Det här är någonting som vi ska kika lite grann mer på. Ni ser, kom ihåg de bilderna jag visade innan. Det är inte mycket näring som behövs. Rena stenöten, 80% sten och 20% jord. Bygger man upp lager och vattnar ner jorden. Får på det viset en stabil skelettkonstruktion. Och tillräckligt med näring för träden och bra med gasutbyte. Att det fungerar ser vi här. Enorm skottillväxt och rottillväxt. Om ni tittar på det trädet till höger, det är 6 år gammalt planterat på det här sättet. Det här är 100 år gammalt. De fyller ungefär samma funktion. Det här håller förmodligen på och långsamt dör på grund av asfalten runt omkring. Vi har andra grönytor som kan hjälpa till att hantera kraftiga skyfall och dagvatten. Det är så kallade rain gardens. Mycket bilder från Portland i det här fallet. Man kan bygga om parkeringsplatser utanför köpcentra och så vidare. Man kan ha torrdammar som större delen av året är torra. Det kan vara lekplatser och så vidare. Lokala lösningar som vi ser här då. Allting sånt kan man faktiskt plantera in i befintlig stadsmiljö. Det här är dagvattenkassetter som tar upp till 90% av sin egen volym. Det är för sådana områden som var rödmarkerade i den här bilden på Göteborg tidigare. Ja, då avslutar vi med en bild från det soliga Borås som illustrerar då alla delarna i projektet. Både det blå som har ökat kraftigt och det grå, betong och sten och det gröna i träd. Vi är vana vid regnvatten men vi kanske inte är världsbäst på att lösa det här ändå. Tack ska ni ha. Tack. En naturlig fråga är folk som jobbar i våra kommuner, på stadsbyggnadskontor och politiker, är de duktiga på det här? Som det är. I Stockholm är de väldigt duktiga på det. Så att, för det, alla vill prata hållbarhet och alla vill prata gröna städer och det ska vara, men jag inbillar mig att en del gör det bra på ytan. Så är det. Sen är det många som jobbar bara med det gröna, bara med det grå, bara med det blå. Ett av projektets syfte är att få ihop dem, få dem att snacka med varandra inom kommunerna. Det är nog kanske den största utmaningen vi har. Om vi inte blir bra på detta, vad kommer det hända då? Fler bilder som jag visade innan från Uddevalla och Malmö kanske känner bättre till. Översvämningar. VA-systemen idag är inte dimensionerade för att det blir stora kostnader att göra om det. Reningsverken får det tuffare. Vi kanske till och med får ont om vatten i storstadsmiljön. Om man nu inte har ansvar för en kommun men man blir inspirerad och vill applicera dina idéer på hemmaplan, på sin tomt. Har du några tips där? Ekar kanske. Inte mycket vatten. Nej, men finns det någon andel så där mellan hur mycket grått man ska ha och hur mycket grönt? Nej, det gör det inte. Men bygger du ett hus eller en villatomt själv så ska du faktiskt se till att du ska klara av den dagvattenhanteringen. Och då kan man mycket väl använda sådana här lösningar. Jag hade en spännande upplevelse här om sommaren då jag var hemma just och klippte gräset och vattnade rosna och så. Och sen så fixade jag något till sommarflugan. Kom tillbaka 2 veckor senare. Fast är det som låter? Det är något som... Jag hade tvättmaskin. Nej. Det visade sig att jag hade glömt rotvattnaren på. Vattnade i 16 dagar nonstop. Du dränkte dem alltså? Mm. Det var inte grejer, jag hade källare. Och när jag kom ner i källaren så, kanske en sån bit vatten. Ja, jag hade. Och det är inte vilken skitöversvämning som helst, jag har betalat för varenda liter. Det är... Ja, det är det. Jag krävde att vi kallade det idioten hos försäkringsbolaget. Men ni vet hur du ska plantera träd i alla fall hemma, det är ju ett bra tips. Va? Inte som jag gjorde, man grävde en stor grop och sen ner med lite jord och sen ett träd och sen vattnar som tusan. Då dränker man det. Nu kommer ju inte igång. Nu ska du lägga ner sten istället. Det tror man inte. Ja, det får du forska på det nästa gång.
Tack så hemskt mycket. Trevligt att höra. Tackar.
hemligt tycker jag. För att komma från Kalmar, ja, det är oerhört hemligt tycker jag. Ja, men det löser vi. Vad ville du bli när du var liten? Jag tror jag ville bli pilot. Vad hände på vägen? Jag fick för dålig syn. Men det känns ju som en ovanlig karriärval. Är det något som har att flytta till Borås och syssla med Marcus Lydiska? Ja. Mycket spännande. Och det här limmet, ja. Det har du också forskat på. Ja, limmet det var egentligen där jag började, för jag var ju lite naiv och tänkte så att det är väl inte så svårt att ta reda på hur havsbottnen limmar. Gör han inte om de inte kan limma på, så jag har gjort världens bästa båtbottenfärg. Så egentligen därifrån jag kommer, men så att säga, det var rätt komplext. Jag har fortfarande inte löst den problemet ännu, så jag ska återkomma. Mycket spännande. Tack så hemskt mycket för att du berättade om detta. Tack så mycket. Tack.